Jaha, Kalle Mattsson, första öringen på Todden. Hur kändes det? Bra. Ja, vad tog den på då? Spinnare. Hur mycket tror du den väger? Jag vet inte. Jag tar fram vågen så ska vi väga den. Ja, det är snödd på. Här. Jag gjorde en riktiga hopp när den högg. Han är hård. Nej, vi tog den bara gälen. Jag ska vi se, den ska väga storfångsten. Janne har morgonpruttat lite grann. Ska vi se här, hur mycket väger den? Vänder hitåt så vi får se. Hur mycket väger den då? Hur fan ser man på den här vågen? Ja, det måste ju finnas någon. 1,8. 1,8. Ja. Ja, då leder Kalle klart. Min kanske vägde 8 hekto när jag fick också. Ja, då fortsätter tävlingen. Tack och hej för tillfället.